Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. God morgon och varmt välkomna till Fotbollsmorgon. Det är den 248:e morgonen och jag har Fabian vid min sida som vanligt. Och så har vi Julie Ekholm i studion. Ja, igen. Ja, det är härligt. Ja. På torsdagar. På torsdagar, det är en bra dag. Ja, vad tycker du om att vara med i Fotbollsmorgon de här morgonerna som du har deltagit? Det har varit så roligt. Jag är ingen van poddare, men nu kommer jag ju klassificera mig som en van poddare. Ja. Ja. Har du någon gång varit nära att starta din egen podcast? Eller någon deltagit i någon annan? Eller? Jag har faktiskt haft idéer om att starta en egen podcast på förra jobbet. Men det blev aldrig så. Lite mer damfotbollinriktning då. Men det landade aldrig riktigt. Nej. Men nu är jag här. Ja, nu är det här. Ja. Och det är du väldigt en van poddare? Jag tycker inte att det känns som vi poddar när vi gör det här. Nej. För att det är live. Alltså en podd ska du kan ju klippa bort saker och alltså det gör vi ju ändå till en kortare version och sådär, men har vi en kortare version? Ja. Inte på sommaren. Men när vi har den korta versionen så det är så sommarpraten. Alltså, finns det inte så här en kort version av sommarprat och en lång? Ja, det kanske gör. Jag tror det, ja. Om jag inte är helt. Men för när vi kör 2 timmar liksom, då så blir det ju lite längre och sen så klipper vi ner en annan till typ en timme kanske. Något sånt där. Men nu kör vi bara en timme på sommaren, även om det har blivit lite längre. Många gånger. Men det var det jag skulle komma till. Vi gör ju mycket, man pratar ju många olika typer av mikrofoner här på Dob. Men allt är ju live. Och då känns det inte lika poddigt, tycker jag. Vad tycker du själv? Ja, jag vet inte. Alltså att det är mer poddigt eller... Om du känner dig som en van podd. Ja, nej. Det vet jag inte. Nej. Det är mer opoddigt att köra live. Man kan ju inte så här, beep. Förstår hur skickliga vi är då som gör allt live. Ja. Det gör inte alla där ute. Precis. Det är därför det också kan hända lite vad som helst på fotbollsmorgon. Mycket som andra hade klippt bort kanske. Ja. När jag och Fabi igår, vi sa att våran start när vi pratade med andra igår var ganska svag här i fotbollsmorgon. Ja. Vi började prata tennis och ingen Fabi drog någon John McEnroe-referens mellan en känd match mellan honom och Björn Borg. Ja. Som man skulle kunna nappa på. Men jag hade liksom ingenting att svara med. Så den liksom gick in i någon form av vägg. Och så kontrade jag med att Federer hade mött Andy Murray igår, eller förrgår då. Och den landade inte heller. Nej. På något sätt. Det var också, vi bara satt och... Bollade man tennis. Man väntade på att säga sitt. Ja. Tror du? Ja. Så man satt och bara väntade på att säga sin del av det här. Ja. Och då blev det att man inte lyssna på den andra. Ja. Och då var det väldigt svaga. Så idag så vi måste ha en bra start idag. Bra vi kommer start. Rätt in i det. Ja, så ni får ju skriva, kommentera om det var en bra start eller inte. Exakt, de första 4 minuterna. Ja. Men du Fabian, du var på Speedway igår. Ja. I Hallstavik. Precis. Nej men det var Rospiggarna. Du lever ett liv som jag ibland inte förstår, men du får berätta. Nej men det var Rospiggarna mot Piraterna. Jag var sugen på att åka när det var match på nationaldag. Men då kunde jag inte. Så jag måste få till en match nu. Och för nästa match är 1 augusti. Och igår passade det perfekt att åka iväg till Hallstavik och kika. Och det var väldigt trevligt. Rospiggarna har ju haft det tufft. Rospiggarna är ju en klassisk klubb. De vann ju SM-guld typ 2016 och sådär. Okay. Men de har ju haft det tufft ekonomiskt också. Och ligger sist i tabellen. Och det skriver de i matchprogrammet också. Mm. Då kan jag bara läsa en rad här. Läs. Stötta Rospiggarna under kvällens match. Det är ingen hemlighet att Rospiggarnas ekonomi är under stor press för tillfället. Vi arbetar hårt match efter match för att kunna ta oss igenom säsongen. Och detta är vårt tydliga mål. Du kan stötta Rospiggarna på flera olika sätt. Sen kommer det lite olika sätt som man kan stötta Rospiggarna på. Vilken cliffhanger om de inte hade skrivit ut hur man kunde stötta dem. Det hade varit väldigt kul. Ja. Du kan stötta Rospiggarna på flera olika sätt. Så bara lämnar det där. Ja. Blank. Jaha. Ja, vad bra att det finns många olika sätt, men jag kan inget av dem. Nej, precis. Men jag fick se en grym match också. Alltså, det var ju jämnt. Det blev 46-44 till Rospiggarna. Så de slog Piraterna som inför matchen var 2 i tabellen. Så det är klart. Stolta Piraterna. Men man säger alltså match. Jag vill typ säga race.
eller något sånt. Ja, ja, faktiskt. Visst är det, känns fel att säga match. Ja, det kanske man säger. Sen är jag ingen expert. Nej, det är verkligen inte jag heller. Men mer än mig. Det är väl en match då, antar jag. Men jag håller med om att det känns lite märkligt. Ja. Ja. Nej, men Antonio Lindbäck. Många som känner igen. Med Rospiggarna. Det är sjukt att han fortfarande håller på. Ja. Han trodde jag hade lagt av 10 år sedan. Ja, verkligen. Hur gammal är han? Det kan jag googla fram. Jag kommer, alltså, det är verkligen sportnytt är ju, Speedway är sportnytt för mig. Mm. Och då Antonio Lindbäcks namn florerade ju friskt. Han är 38. Ja. Han sparkade igång den matchen, första hitet. Hur gammal är man? Alltså när lägger man av karriären? Oh. När man kör Speedway? Kolla inte på mig, det är du som var på Speedway igår. Du som sitter framför datorn och googlar. Jo, men jag har inte googlat allt. Nej. Men Dimitri Berge gjorde en fantastisk match igår. Var väl avgörande för Rospiggarna. Mm. Men kul att gå på Speedway, kul att gå på livesport. Det är alltid trevligt att komma ut och göra saker. Det var inte så jättesvårt att ta sig dit heller. Direktbuss från där jag bor. Så drygt en och en halv timme. Ja. Och du fick ju med dig hem ett matchprogram i fysiskt papper. Ja, precis. Bara det här kommer ju spara. Rava in. Du skickade en bild till mig när du satt bussen med en långburk Pripps. I trappan på bussen också. I någon full buss, precis, i trappan på bussen. Det såg lite... Ja, man ångrar sig lite när man kliver på en buss och det är helt fullt. Ja. Och så är det fram till Rimbo. Och sen, som är kanske en 40 minuter från där jag åkte. Och sen var det lätt. Julia, hur är din relation till Speedway? Obefintlig. Mm. Faktiskt. Jag jobbade mycket med sportsändningar förut och då var Speedway en del. Men inte den delen som jag hade ansvar för av rimliga anledningar och från mitt håll också. Eller orimliga. Eller orimliga. Jag avsade mig det intresset rätt fort att såhär, ge mig inte Speedway för att det finns. Jag är inte jätteintresserad. Men sen har jag kanske inte heller gett en chans. Nej, men det är, alltså, jag tycker faktiskt att det var kul. Ja. Det är ändå spännande. Det är liksom, det går fort. Det är 4 varv. Mm. Det är ett lopp på 50 sekunder ungefär. Det är, liksom, det är 4 som tävlar mot varandra. Visst, det kanske är lite enformigt för det är samma sak hela tiden. Men det är ändå, det har någonting. Mm. Man kanske måste se det live. Ja, kanske. Vilka sänder det då? Ja, det har ingen aning. Men, eller det har jag ingen aning om. Men man kan ju uppmåla i alla fall bli liksom väldigt känd genom det. Antonio Lindbäck känner väl många sportintresserade om. Men Tony Rickardsson är ju liksom rikskändis då, får man ju säga. Det är han ju. Så det är ju en någorlunda stor sport. Är det. Ja, okej. Okay. Men vi kan väl gå igenom vad vi har att bjuda på idag. Och vi ska 7:15 om 6 minuter prata med IFK Göteborgs tekniska direktör Ola Larsson och höra vad som händer i Blåvitt och hur de ser på framtiden den här säsongen och hur de ska försöka ta sig ur den kris som de ändå befinner sig i. Och sen 8:30 så Myggan kommer inte hit, men han är med på länk. Och då ska vi prata lite stryktipset. Det är en härligt blandad sommarkupong som det är nu under sommaren. Men spelstopp som vanligt på lördag 15:59. Och sen 8:45 så har vi Olof Guterstam med oss på länk. Det tycker jag är lite läcker. Det är stort. Ja, Olof som var stekhet i BP i många år. Och som jag faktiskt har mött en gång på plan. Då när han varvade ner i division 5. Mm. Så tyvärr inte. Jag önskar att jag kunde säga det i Superettan eller Allsvenskan. Men så var det inte. Men han var ändå väldigt dominant på plan. Men det är en speciell anledning till varför vi ska prata med honom. Det kan vi återkomma till när vi ringer upp honom. Och sen 09:00 så ska vi prata med Mats Arntzen då, som jobbar på VG Sporten. Och då ska vi prata lite Norge. Lite hur deras intåg av VAR har sett ut eftersom det är så mycket VAR-prat. Och dessutom lite vad han tänker om... Han ska väl hjälpa oss att reda ut lite vem Henning Berg är och vad det är för typ av tränare som AIK nu har tillsatt. Och sen rundar vi av där någonstans vid 8:45. Det är där jag tror vi landar. Vad tänker du Julia när du hör menyn? Ja, menyn. Det låter som en bra meny. Mm. Det är väldigt olika, ja, men olika delar inom fotboll. Ja. Både tränare, man har lite, ja, lite annat att diskutera också. Så att, det låter som en intressant meny. Ja. Du vet det jag skickade till dig igår om offsiden. Kommer det bli så eller? Ja, du skickar de här bilderna på den här nya offside-linjen att man ska flytta på offside-linjen så att man kan vara onside trots att man är nästan hela kroppen är
framför motståndarspelare, så att säga. Jag vet inte exakt hur genomklubbat det är. Det kanske Victor har bättre koll på. Men man har ju sett mycket om det i alla fall. Så att det är väl, det kallas ju för the Wenger rule, tror jag. För att Arsene Wenger pratade mycket om att han ville ha offsiden på så sätt istället. För att om det är en liten liksom, tå som är offside, så blir man offside. Mm. Men så man ska flytta fram den lite. Jag tycker det är jättebra. Jag håller med. Alltså, ja. Alltså, då får vi se fler mål. Mm. Men det är också alltså, en centimeter hit och dit. Men är du snabbare så är du snabbare, och det skiljer sig inte på en centimeter. Sen kanske folk tycker... Men det som är så här, linjer kommer ju fortfarande dras. Det är det som så här, jag vet inte om det kommer förenkla någonting. Sen kanske det kommer bidra till en roligare fotboll, som du är inne på. Det vet jag inte. Men om man gör det för att man ska försöka komma runt strulet kring VAR på något sätt, det känns det ju som att det är ett... att det inte kommer hända. Nej, ja, du kan dra, bara har du en tåspets som är onside. Då är det onside. Att det då blir det, men ja, det hade kanske förändrat mycket, men. Ja, men vi får se om det kommer införas och hur det blir med det. Men vi ska ju börja med att prata med eller vi ska fortsätta prata VAR då med Mats från VG-sporten. Men idag är det internationella kyssdagen, och då undrar man då, finns det några klassiska fotbollskopplade kyssar? Och vi har lyft upp två exempel här då. En klassiker som ofta dyker upp är när Gary Neville kysste Paul Scholes efter att den sistnämnda avgjorde derbyt mot Manchester City på övertid och höll dem kvar i titelstriden. Dock förlorade United titeln till Chelsea med en ynka poäng. Men ja, så såg den ut. Minns du det här? Eller minns ni det här? Nej. Vilket år var det? Jag tror det var tidigare. Bara... Kanske Victor vet. 2010. Ja. Men jag minns inte när det skedde. Men man har ju sett bilden många gånger. Och man är liksom, man minns händelsen, så att säga. Sen har vi en annan mer modern klassiker av Magdalena Eriksson och Pernille Harder under fotbolls-VM 2019 i Frankrike. När Pernille var framme och hejade på Sverige här då egentligen. Hon har ju Sverige tröja på sig, vilket vi som svenskar uppskattar. Alltså, ja, det gör vi. Gör allt för Magdalena på det här sättet. Verkligen. Två fina bilder. Ja, verkligen. Precis. Och då kände vi att vi är förebilder, var citatet efter den här bilden som blev lite viral. Och sen står också så här: Fabbe, din flickvän kommer väl hem idag efter att ha varit utomlands? Just det. Ja, så ni kanske ska fira då med en kyss. Uppmärksamma dagen. På den internationella kyssdagen. Annars. Att ni kysser varandra? Nej, men det kan jag tänka mig. Ja. Bara när hon har varit borta länge. Det är kul om hon kommer hem och du liksom går i för kyss. Och hon säger bara, förlåt? Ja. Så den tar inte sett på flera dagar. Men din internationella kyssdagen. Ja. Okej, men då är det okej. Okay. Men apropå kyssar, jag tycker också en kyss av bollen hade varit passat in. Mm. Har ni någon, kan ni gräva fram någon bild med en riktig, alltså inte, behöver inte vara en medveten kyss, utan snarare en kyss när någon har blockat ett skott. Det finns ju lite roliga sådana. Det är sant. Det är en annan typ av kyss. Ser ni framför er någon spelare när man liksom den här, man kysser bollen innan man ska slå en frispark eller en straff eller något sånt? Ja, det man känner ju igen det, men jag kan nog inte pinpointa. Får du fram någon? Ja, jag tänker bara kanske... Nej, först ska vi på VM-finalen 06. Vem gör det? Är det Grosso? Grosso tror jag gör det. Ja, innan han sätter den. Ja. Ja, intressant. Jag tänker typ Andrea Pirlo, ja, där när han chippar den mot Joe Hart. Kyssen, det kanske inte ens han gör. Men jag får bara upp den bilden i huvudet. Men jag kanske har fel att han faktiskt inte gör det, men... Ja, det är sant. Mm. Bollen har ju många kysst. Ja, en liten olycklig typ av kyss vissa gånger. Ja, precis. Man bara får den i nyllet också. Ja. Ser ju några bilder där borta. Hur blir det? Ja. Det finns ett antal. Men för du känner också Fabbes flickvän, eller? Ja, Emma. Och hon dissade ju inte bara dig i tider. Hon dissade vårt midsommarfirande. Ja, så att, Emma, om du lyssnar på det här, jag glömmer inte. Jag är extremt besviken. Jag är extremt besviken. Men nej, det är kul. Ja, om du håller ihop med Emma, då kanske liksom, du får komma in i deras umgänge, så kommer du hänga med Julia på midsommar. Börjat ta mig in. Jag tänkte precis säga det. Ja, hur sköter han sig idag när han är med i gänget? Han sköter sig. Ja. Ska tilläggas också att det är ett...
duktigt gäng. Vi är ju, det är inte fem pers. Nej. Utan det är snarare 55 typ. Okej. Föräldrar och det. Syskon och respektive och lille systrar och ja. Allt. Ja, men där. Just det. Marwan Fellaini med en bra kyssbild när han får sin rätt rejäl tryckare av den där bollen. Det är ett jävla ögonblick som den här bilden har fångat sig. Ja. Har inte Hanna Ljungberg riktigt obehaglig? Eller jo, nej, men det är inte det, bollen va? Nej, det är någon som, ja, den vill ja. Vi inte se, nej, tror jag. För det är inte boll och det är någon rejäl fraktur som ja. Hon åker på. Och, så den undviker vi. Ja. Men han klarar sig här eller? Han ser ju rätt tillknycklad ut. Eftersom det bara är bollen då så borde han ju komma till hyfsat undan den här situationen. Ja, då har vi lite klipp. Ja, det ryktas som att du har klippt ihop någonting här. Klippt ihop någonting, det är ett vi, ja. Ja, men du har ju satt ihop ett litet collage som vi ska ta och titta på. Det, från Fabbes vistelse i Halsavik. Jag vet inte om vi kan prata samtidigt eller om vi... Ja, men vi kör som ett inslag tror jag. Ett inslag. Så vi kan sätta i hörlurarna. Vilken otroligt häftig musik du la på. Men du har klippt ihop den här själv. Det är ändå fint. Om du har gjort det. Det där gör du riktigt bra. Vad häftigt det blev. Med bilderna och när de rörde sig. Och... Ja, lite snygga övergångar. Så du har gjort det här i iMovie kanske? Ja. Så det går extra fort också. Ja. Ja, vi ska faktiskt släppa speedwayn och bli lite seriösa här. För nu har vi faktiskt fått chansen att prata med IFK Göteborgs tekniska direktör Ola Larsson. Den 30 april presenterades han som deras nya tekniska direktör. Och 3 månader har nu gått. Och Ola och tillsammans med Blåvitt står ju inför en tuff uppgift i år. Laget behöver ju kryddas med lite spetsiga spelare. Samtidigt som laget som finns måste göra sitt på planen för att inte åka ur allsvenskan. Vi säger god morgon och välkommen till Fotbollsmorgon, Ola. God morgon, god morgon. God morgon. Du, jag tänkte börja med att fråga dig. Nu har du varit som sagt i klubben i 3 månader. Vad tänker du om den första tiden i IFK Göteborg? Har den motsvarat de förväntningar du hade innan du klev på uppdraget? Alltså 3 månader, det beror på lite hur man räknar, rätt eller fel. Men 2 månader har jag varit här i alla fall. Så att, så mycket har man inte hunnit med. Det har varit en jäkla massa jobb i alla fall första tiden. Och väldigt roligt att komma hit, ska jag säga. Vad är det första du gör liksom, för att sortera runt och, i klubben och sådär? Alltså det första jag gjort det var ju att jag gick runt och pratade med väldigt mycket folk och försökte lära känna folk och föreningen och försöka komma in och förstå föreningen från grunden. Och egentligen så ville jag göra det ganska länge, men det märktes ju liksom att så här kan jag inte gå runt så länge, utan jag behöver nog komma igång rätt fort för att få det här att funka. Liksom. Mm. Du har säkert fått reda ut det här några gånger, men ändå nyfikna på begreppet teknisk direktör. För du är ju ändå en del av ni som ska sköta värvningarna för klubben också, vilket många andra kallar för sportchef. Då. Vad innebär teknisk direktör-rollen? Alltså, i IFK Göteborg så har man haft en diskussion om liksom ledningen av den sportsliga sidan över längre tid. Hur ska man få det här att funka på ett bättre sätt? Det är en ganska utsatt roll och väldigt mycket arbetsuppgifter. Så att man har valt att egentligen dela upp arbetsuppgifterna på ett gäng personer där jag är ytterst ansvarig för sporten. Det vill säga att jag är chef både för ledare och för spelare. Jag är ansvarig för rekrytering och allting sånt. Däremot så har jag ju en massa personer under mig som hjälper mig i det här arbetet. Så det skulle jag säga är den större skillnaden liksom, i det här. Okej, okay. Hur upplever du det upplägget då? Tycker, som sagt, du har inte varit där så länge, men vad tänker du om upplägget? Egentligen inga konstigheter alls. Alltså, utan jag tycker bara det känns tryggt att ha. Det gäller ju liksom att om du har ett gäng kompetenta människor som du jobbar tillsammans med, så blir det inte där problematiskt, tänker jag. Och om vi också kan ha en bra dialog och
så tror jag att det här kommer bli bra. Det är i alla fall min känsla nu, att det har blivit väldigt bra när man kommer in här. Och jag har också blivit väldigt väl mottagen av kollegor och spelare och sådär. Så att bra. Mm. Jag tänker på det här, din roll att kunna jobba långsiktigt och i det läget Göteborg är just nu. Hur svårt är det? Det är ju en balansgång hur man ska göra. Så för oss, så nu när vi går in i det här fönstret som öppnar nu på fredag, då är det viktigt att vi får in spelare som kanske kan prestera på kort sikt. Kan gå in och göra en förändring liksom direkt. Där hade vi kanske, om man hade legat på en annan position i tabellen, kanske man hade tänkt lite annorlunda. Men vi har sagt det, att det finns en tidig del av fönstret och sen en lite senare del av fönstret. Får vi se vad vi kan göra. Men största fokus för oss nu, det är att ta oss ur den här situationen som vi är i just nu. Mm. Och vad tänker du är nyckeln då för att göra det? Ja, alltså för det första så har vi fått en tydlighet i vem det är som leder laget. Vi hade ju en interimperiod med två stycken tränare som gjorde ett väldigt bra jobb. Men det blev liksom lite så att folk gick och väntade på vad det som ska hända. Och sen så fick vi in då en huvudtränare i Jens som har kommit in med ett väldigt tydligt ledarskap, skulle jag säga. Vi har tydliggjort lite roller kring honom i tränare runt omkring också, så att det är lite tydligare vem som gör vad. Vid sidan av det så har vi haft, vi hade ju en semester där, det är svårt att säga för mig att det var semester, men för spelarna var väl borta några dagar. När vi kom tillbaka så har vi gjort väldigt mycket sån här gruppaktivitet. Den här gruppprocessen liksom, att ta in spelarna i en fas där man vågar utmana varandra och ifrågasätta vad som händer. Och det har vi liksom försökt att skynda på. Ni vet, först efter man har tagit sig igenom den fasen så kan man börja prestera tillsammans. Och jag upplever att kanske att det var lite för mycket smekmånad, lite för mycket trevligt. Men nu upplever jag faktiskt att det börjar bli lite tuffare miljö, så att man vågar utmana varandra. Sen en tredje grej är att vi har satt ett spelsätt som jag tror är liksom första byggstenen i vad som kommer bli framtidens IFK Göteborg. Där vi gjorde första matchen i träningsmatchen mot Malmö, tyckte det var intressant. Och sen så nu mot Halmstad då, där vi är väldigt tajta bakåt. Jag tror att vi har haft ett skott på oss på mål på två matcher. Trots att vi ligger ganska lågt så har vi kunnat få in bollen väldigt mycket i motståndarnas sista tredjedel, vilket är bra. Och sen en sak då, att addera lite nya spelare in i det här, så tror jag att vi kan få ordning i det här faktiskt. Mm. Vad gör ni då på punkt nummer två där? Vad gör ni konkret för att få spelare att släppa den här smekmånadskänslan? Är det att de träffas oftare, någon typ av möten, eller hur jobbar ni med den biten? Ja, bra, bra fråga. Men vi gjorde en massa olika grejer. Dels de här klassiska grejerna, du vet, vi och du till Gustav Svenssons landställe på Styrsö. Det ligger ute i Göteborgs skärgård. Så vi tog båten ut, så var vi där och käkade lite ihop och tittade på lite match och tränade så här. Och väldigt trevlig dag. Men sen har vi haft en sån här dag där vi... En grej som jag tyckte var spännande faktiskt. Alltså det är klart att vi hade en massa olika så här uppgifter. Men en grej var att vi körde en speed dating. Alla spelare ska ge negativ feedback, positiv och negativ feedback till alla spelare. Och du var tvungen liksom att ha åtminstone en negativ grej som du ska ta upp med varje spelare i laget, alltså varje kollega lag. Det blev en grymt bra uppgift, skulle jag säga. Och innan dess så hade vi en massa andra sådana grejer där vi liksom har stegrat svårighetsgraden i uppgiften, där man ska våga att utmana varandra liksom. Men den här grejen tyckte jag var väldigt kul. Ja. Så satt man i, jag tror det var 30 sekunder eller 45 sekunder med varje spelare. Och sen var det vidare till nästa. Så du hade liksom inte tid att fundera. Det här är intressant, för att är det här någonting du kom in med, att så här, det här måste vi ändra på? Du nämnde att det var för snällt förut, att du kom in då och bestämde att det här är saker vi behöver ändra på inför liksom återstarten och sådär. Ja, eller bestämd och bestämd. Jag tycker det är ganska enkelt, som jag sa i början, att när du bara går runt och lyssnar på vad folk säger, så egentligen du behöver inte komma med så mycket egna lösningar själv, utan det trattar bara ner till någon. Till slut så blir det så här, det här måste vi göra.
Och sen gör man ju det. Och det här är en sån här grej som jag varit med om tidigare. Förlåt mig. Ja, det är ingen fara. Som jag tycker väldigt mycket om. Just den här grejen att våga. Våga vara rak. Våga säga vad man tycker. Våga liksom... Vet, ibland man går runt och funderar över saker och ting. Och sen så när man uttalar det så att det blir, en tanke blir till ord så att säga. Ibland så låter det inte alltid lika klokt som det var inne i huvudet. Och den där övningen behöver man liksom få spelarna att jobba med, tycker jag. Det där jobbade vi, har vi jobbat hårt med, och vi fortsätter att jobba med det. Och sen är det ju Jens roll då nu liksom att se till att det här fortsätter ute på planen. Och ni vet, när spelarna börjar ifrågasätta saker och ting nu, så måste ju vi som ledare också vara öppna för det, så att vi inte slår tillbaka direkt, att liksom är hårda tillbaka och säger vet, tyst, utan det ska vara tvärtom, att man vågar fortsätta att diskutera med spelarna på ett konstruktivt sätt. Det är så vi väcker den här, ja, skulle jag säga, sättet att utmana varandra oftare på kamratgården. Så takhöjderna har höjts lite på kamratgården? Alltså du, man pratar ofta med högt i tak. Och det är ju en grej som jag tycker är lite trist egentligen. Så här. Det är för att inom fotbollen så är det ofta så att man löser saker och ting i korridorerna, du vet. Och så går man runt och tisslar och tasslar och snackar skit om varandra. Jag skulle hellre vilja se att när vi träffas i möten att vi faktiskt inte har löst saker och ting innan. Utan vi tar dialogen direkt när vi är i mötet. Och sen när vi har bestämt oss för vad vi ska göra så går vi ut därifrån. Och sen är det ingen skitsnack efteråt. Det är för mig definitionen av högt i tak. Och så tycker jag att dialogen med spelarna ska vara också. Hur vill du beskriva nya huvudtränaren då? Vad var det som gjorde att ni sökte den profilen? Ja, alltså vi hade ju, jag tror att det var 6 stycken så här, knockout-kriterier som det heter. Där en av dem var ju då ett tydligt ledarskap. Och i det är det då att du ska vara, alltså fotbollen i alla fall så som jag ser på det, det är att den går mot mer att huvudtränaren ska vara en stabschef. För du har, i IFK Göteborg så är det 17 ledare som rör sig kring A-laget. Och då räcker det inte bara med att vara en instruktör som kan flytta koner och prata om inre och yttre liksom korridor. Utan du måste kunna leda andra vuxna människor. Så det tycker jag är en viktig del. En annan grej är det här med ett individuellt ledarskap. Att du faktiskt kan, ja, men du kan ställa krav och få konsekvenser inför grupp som får konsekvenser inom en grupp. Men du kan också fånga upp det med samtal med spelarna vid sidan om. Det tycker jag är liksom en viktig grej. Sen pratar vi mycket om hunger här. Liksom att vi kan inte få hit personer som bara kommer hit som ställer in skorna och tycker att det är härligt att vara i IFK Göteborg. Utan man måste komma hit och göra jobbet för att man ska vilja ta sig vidare. Det gäller både spelare och ledare. Det tycker jag att Jens har. Sen det här med spelsättet. Att ha ett spelsätt som vi tror jackar i det som är i Göteborg. Sen var det några grejer till som handlar om att det ska vara fart på träningen. Och man ska vara intresserad av nya tekniker. Och våga använda moderna träningsmetodiker och sånt där. Men det här var liksom huvudgrejerna skulle jag säga. Ja, men bara lite nyfiken på att prata också lite om nya namning till laget då. Enligt bold.dk så rycker Blåvitt i en spelare som heter Arbnor Mukkoli. Och enligt Marcus Vulkan så jobbar ni även på att få klart med ytterligare en spelare. Vilka positioner jobbar ni hårdast med att förstärka på, skulle du säga? Alltså det har ju varit väldigt mycket spelare som ska komma till Göteborg. Om man läser tidningarna. Och det är svårt för mig att kommentera alla dem. Men vi har ju sökt efter spelare som kan gå hit och göra skillnad offensivt i matchen. Framförallt ytterspelare har vi tittat efter. Och Thomas Santos som kom in här i veckan är ju en sån till exempel. Som är en väldigt snabb djupledslöpande ytterspelare. Som kanske inte är den här dribblen, men han kan passera mot sådana en mot en. Dels med, men det är den här gamla Sanktan-finten, ni vet, Peta Stick. Där är han ju det är svår att fånga. Ja, okej. Okay. Axel vet inte, han har alltså bara i boxen. Nej, jag kanske inte har gjort den, men jag vet vilken det är. Ja, ni vet vilken jag menar. Absolut. Men den här spelaren som heter Arnor Mukkoli då, är det någon som ni har tittat någonting på, Ola? Men som sagt, det har varit väldigt mycket spelare skulle jag säga. Och jag kan väl säga så här att vi har koll på spelare. Vi tittar på fotboll. Jag pratade med våran huvudscout här i veckan. Hur många live-matcher han ser per år. Han ser
mellan 180-200 matcher live och sen lika många liksom, ja. Han är inte sån där som snabbspolar igenom matcherna. Jag vet inte ens om man vet hur man gör om man tittar på dubbelhastighet på matcherna. Men han ser ju lika många matcher på video. Så att, och sen har vi ju två till sådana personer i organisationen. Jolie Sultan och David Vukovic. Så att vi har koll på spelare. Men jag tänker att spelare ni kollar på är... Du nämnde hans egenskaper här, Santos, men... Jag kan tycka när jag tittar på era matcher att ni behöver spelare som kan göra mål. Att det är liksom, ni behöver spelare som kan sätta dit bollen. För tittar man på de senaste matcherna så kommer ni ändå till straffar och ni skapar läge. Men det är svårt att sätta dit bollarna. Nej, helt riktigt. Det är bra analys. det stämmer ju. Nej, men jag tänker så här, att man tittar på spelare som är poäng. Alltså, det är ju också svårt att kanske scouta och hitta spelare som gör poäng. Man kan ju se att folk gör mycket poäng med det ens. Mm. Gör en ny klubb och ny miljö och sådär, men... Ja, att den profilen är svårskattad. Nej, den är inte så svårskattad. Men du har rätt i det. Alltså det stora problemet som vi har, det är ju att vi har en omvärld att förhålla oss till med en ekonomi som har... Det är ju en cliffhanger. Ja, precis. Men det brukar lösa sig. Men precis, det brukar vara att Ola kanske fick ett samtal eller att hans dator kanske... stängda av, om det nu är mobilen eller datorn som man använder. En annan intervju som jag gjorde då var spelarens satt ute på ett café. Mm. Då blev mobilen överhettad. Så därför så slocknade... Ja, nu är jag tillbaka. Nu är du tillbaka, Ola. Ja. Jag är tillbaka. Det var något som hände där. Nej, men så det blir väldigt dyrt att hitta den spelare som du pratar om. Och där behöver man... Vi kan liksom inte titta från högsta hyllan liksom på det sättet. Vi behöver ha... Alltså där vi är starka är att vi följer spelare över tid. Så vi ser liksom, vi kan se så här trender, är den här spelaren på väg upp eller ner? Så man kanske har sett en spelare 6-7 matcher live. Och då kan du känna så här, okej, är han på väg upp eller på väg ner? Och sen så gäller det att plocka dem precis vid rätt läge där. Och det är inte så lätt faktiskt. Nej. Vi ska alldeles strax släppa det, Ola, men vill bara fråga om Eman Markovic också utanför matchtruppen senast då. Hur ser Emans framtid ut i Blåvitt? Ja, nej, men alltså, precis som alla andra här så handlar det om att göra sitt bästa och komma till träningen och kämpa på. Och i senaste matchen så valde vi att sätta honom vid sidan om. Så får vi se hur det blir nu på måndag. Men jag tycker att det är en tydlig signal liksom från Jens att nej, men nu är det en uppsnappning här hur kravställningen är på träningen och se till att göra ert bästa, då kommer ni få möjligheten. Och jag tror att vi kommer se det också i laguttagningar, att spelare som har presterat under, du vet, matcher, de kommer att få chansen att spela. Okej, men väldigt intressant att höra hur ni jobbar framöver och hur ni tänker att ni ska flytta uppåt i tabellen, Ola. Vi gör en spellista här i Fotbollsmorgon med alla gäster som får addera en låt. Så jag tänkte avsluta med att fråga om du vill ge oss en låt till våran spellista. Alltså, jag skulle nog ta någonting med Keen då. Keen, ja, men Keen är bra. Det är bra. Ja, så att egentligen... nu kan jag inte med huvudet. Jag måste ju plocka fram min Spotify-lista och så pratar jag liksom på. Somewhere Only We Know skulle du kunna ta. Somewhere Only We Know. Ja. Jag tror den heter det. Okej, vi hittar den nog i alla fall. Superbra. Stort tack, Ola. Kämpa på. Ja, kör hårt. Stort tack. Stort tack. Ha det bra. Hej då. Bra. Hej då. Hej. Hej. Då gör vi så att vi tar en kort paus. Och sen när vi är tillbaka så har vi förhoppningsvis med oss Myggan från Gotland. Ja, då ses vi på lördag. Då ses vi på lördag. På lördag igen! Ja. Nu är vi tillbaka. Du får prata, det är ingen fara. Snabba puckar. Ja, det går fort. Vi är tillbaka och jag tänkte bara presentera oss i studion. För er som lyssnar och tittar så kanske inte har koll. Axel Inslander heter jag och Fabian Ahlstrand sitter här
vid min sida, tidigare fotbollsproffs, och sen har vi Julia Ekholm, också tidigare fotbollsproffs. Ja. Jag har aldrig varit fotbollsproffs. Lite skillnad på nivå kanske. Men... ja, fotbollsproffs och fotbollsproffs. Ja, ja, så här. Men Julias nivå lite högre. men vi, man vill landa lite i det här samtalet med Ola, det ska vi göra sen. Vi kan väl diskutera lite. Men nu har vi Myggan med oss från Gotland och det ser ut som att tekniken funkar än så länge och det är vi glada för. Hur är läget med dig, Myggan? Ja, men det är superbra. Sol och vår, vet du det? Sol och sommar. Det är som det våren på Gotland. Och sommaren kommer sent. Men ja, har du settled in, så att säga? Ja, verkligen. Dialekten förstås och det, tidsskillnaden är löst. Ja, det är lugnt. Ja, skönt. Nu kör vi. Ja, känns det skönt att sitta ute i det fria och prata Stryktipset, eller saknar du att vara här i studion i värmen? Nej, men jag kan nog uppskatta det här, det är kul. Det är lite trist på länk att inte jag hör gästen innan. Så det blir väldigt diffust när jag hör bara era svar. Men annars har jag ett trevligt start på morgonen. Kan du gissa vem vi hade som gäst? Så jag hörde ju vem det var som ni sa namnet, men sen var det ju liksom era konstiga svar om söker ni en målskytt. Okej, okay, så bara tyst i 25 sekunder. Ja, så kan det vara. Det var tyst. Då får du också. Då får du vara kreativ, Myggan, och gissa vad Ola svarade. Precis så. Ja, där tappade vi bilden från Myggan, men vi hör det i alla fall. Ah, där är du tillbaka. Jag är här. Härligt. Sorry. Okej, men vi ska prata Stryktipset. Och det är spelstopp på lördag 15.59 som alltid. Och det är en blandad kupong, Myggan. Vad tänker du om de här 13 matcherna? Ja, men det är kul att vi får tillbaka finska ligan igen här. Ja. Nej, men det var ju, vi började förra veckan med att plugga finska ligan. Så vi fortsätter här den här veckan också. Så har vi lite isländskt i mitten. Och sen så blir det ännu en gång då brasilianskt. Så att... vi får väl lära oss att lära känna de här ligorna lite bättre. Förhoppningsvis är svenska bollen... ja, men svenska bollen borde vara tillbaka nästa vecka, gissar jag på. Med de lägre superettan och liknande. Just det. Vad har du på match nummer 10? Cuiaba Esporte mot Bahia? Ja, men alltså, som tur är, Bahia var med förra veckan. Och de är klappkassa. Så att det här är två bottenlag, ska sägas. Men hemmaplanfördelen i Sydamerika generellt är stark. Så att vi går på ett kryss där. Ja, de är klappkassa, men krysset är ändå med. Jag gillar det. Ja. Men de svenska fighterna då, Bråpojkarna, Degerfors och Gävle, AFC, BP, Degerfors är enda allsvenska matchen. Du har spikat BP där. Hur har du resonerat? Ja, men det var ju lite platt match mot AIK Solna, och nu så tror jag att de skärper till sig och vinner mot Degen. Alltså Degerfors är ju vad det är, och de tar sina poäng hemma och inte borta. Så att jag tror att BP kan rulla igång vinsttåget igen. Och i match nummer två där så är det också två lag med ganska dålig form. Där jag också tror lite grann på hemmaplansfördelen. Och... har man mycket sex så kanske det är en helgardering som gäller. Jag la mig in i sista matchen istället. Men det kan vara lite hugget som stucket var man lägger den. Mm. Vilken match har du haft mest huvudbry kring på kupongen? Det är nog 2-13 som jag finner på. Ja. Jag tycker de är kluriga båda två, tyvärr. Men med det sagt så är det ju ganska kul med de här kupongerna. Att det finns ju chans för rätt bra utdelning. Och vi alla är ju lite amatörer på de här lagen. Så att, jag tycker det är kul spelvärde i det här. Liksom, att se det roliga i det och inte det jobbiga i det. Så att säga. Mm. Vilken är den mest givna spiken? Den givnaste spiken tycker jag nästan är BP. Och jag har även, ska vi se här, jag ser bilden lite dåligt. Och därför är det svart senast när jag fick titta på kupongen. Ah, okej, jag förstår. Tack så jättemycket, Viktor, eller vem då, så fixar jag det. Den näst största spiken, match nummer 5. Där Cups tar emot VPS. Verkligen så toppen mot botten. Så där har du också en bra spik. Och längst ner i match nummer 12 där, så Amerika FC. Här är Sverige lite fel ute på det. De kommer att vinna. De är i form mot ett väldigt, väldigt formsvagt hemmalag. Och det är mexikanska ligan då som hittar in? Nej, vi är fortfarande i... Jag vet, det låter väldigt mexikanskt. Men vi är i Brasilien.
Okej. Okay. Sen är det lite läckert att det är en isländsk fight där också. Match nummer 8. Väldigt läckert. Och det är också så, jag vet inte, Island är så litet så att det här kanske inte är en stor grej, men bortalaget där har ju typ inte vunnit borta i år. Och det ska vi utnyttja och ta med ett kryss. Och skippar två helt hållet. Westmania är en av de mest idylliska arenorna i världsfotbollen. Är det så? Är det så? Nu så ligger vi jättenära vid vattnet och vi omringad av vulkaner och berg. Wow, okay. Och nej, otroligt fint. Du kanske ska besöka den matchen då? Ja. Ja. Du säger ofta att du suger på. Jag tror jag ska göra det här. Jag tror jag ska åka dit. Ja. Vissa blir bra. Men ja, okej, Myggan. Spretig kupong. Men det låter ändå som att du har koll på matcherna. Ja, men det har man. Och det går rätt fort att få koll på det. Så att jag hoppas många är med och lider den här veckan. Det är trots allt kul. Härligt. Tycker jag. Ja, du ska få fortsätta njuta av din närvaro på Gotland. Så hörs vi vidare. Ser ut att vara en bra utsikt. Ja, den är magisk. Jag vet inte om ni ser här bakom mig. Men det finns hav och sjö. Och grejer. Ja, det ser precis härligt ut. Ja, ja, underbart. Det är visigt. Ja, mycket trevligt att snacka. Vi hörs, Myggan. Stort tack. Vi hörs. Det gör vi. Hej. Ciao. Ska också avsluta med att säga att Stryktipset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Och det är åldersgräns 18 år. Och om man har problem med spel så finns stödlinjen.se. Och då är det 3 minuter till Olof Guterstam. Ja. Jag skulle vilja ta vid lite där det Ola sa om liksom gruppdynamik och fungerande lag. Julia, har du märkt någon gång när ett samband när det går bra med hur ni är som grupp? Mm. Alltså jag har verkligen exempel på både när det har gått riktigt dåligt. Mm. Alltså det är så dålig stämning och allt möjligt till att man är inne i ett typ av flow. Och det är ju, en exemplet är faktiskt när jag spelade i AIK. 2015 efter vi hade vunnit EM-guld och det var såna kontraster, för vi kom hem från Israel, hade tagit ett EM-guld med ett lag som var, jag tror inte riktigt någon kunde sätta fingret på vad det var som var bra, men allt bara flöt på, allt gick med, allt ifrån så här, folk kände sig pigga inför matcher och vi hade kul utanför plan till att då signa på för AIK som låg i botten av damallsvenskan då. Jag tror de hade så här 1 eller 3 poäng totalt efter en hel vårsäsong. Mm. Där det byttes tränare, folk var övertränade, och vi körde alldeles för tuffa pass. Så jag kommer ihåg att jag startade en match och jag orkade spela i 20 minuter, sen var jag helt slut. Okay. Och det var verkligen en kontrast, just med lagdynamik. Ja, verkligen. Och för de som inte har koll, så var när ni vann i Israel, det var Det var U19. U19, ja. Precis. Så att det var... Som vi vann. Ja, men som vi vann. Mm. Så den kontrasten var ju enorm. Ja, det förstår jag. Uppleva. Men... Vad tänkte du om det han sa då när de gjorde den här typen av speed dating i IFK Göteborg? Att de satt sig snabbt med någon annan person, skulle man säga. Någonting bra och någonting mindre bra. Vad tänker du om den typen av saker? Jag tror att det är bra att göra sådana grejer. Sen kan jag vara mer... Alltså det är... Att det inte blir för mycket lek och för mycket så här, nu ska vi aktivera oss lite, den här konferenskänslan. Så det beror ju helt på upplägget. Men jag tror i damfotbollen, eller så som jag upplevt i alla fall, så är folk är väldigt duktiga på att vara raka och ärliga mot varandra och med varandra. Och är duktiga på den här konstruktiva kritiken. Ja. Jag kan ju inte säga hur det är på allsvensk nivå för herrar. Men nej, det känns som att... Jag upplever det som att de kanske, men det går lite dåligt, de gräver ner sig lite individuellt. Och jag har upplevt att damfotbollen är lite annan typ av engagemang kanske. Mm. Och man är mer öppen och rak med varandra. Vad tänker du då, Fabio, du som också har spelat på hög nivå? Alltså, vill man ha det här, Ola hade ju en egen definition av liksom högt i tak, att man tar allting, man sätter sig ner tillsammans, man reder ut det och sen när man går i korridoren så ska man inte snacka någon mer om det, utan då är det liksom utrett. Och att man är väldigt tydlig med varandra. Hur har du upplevt det i dina lag? Ja, men ofta när det går bra, det är när det verkligen är krig på träningar. Mm. Och man vill ju allt för vinna. Och kanske lite för mycket ibland. Men att sen därefter så har man ändå den respekten gentemot varandra, att man är kompisar. Mm. Att man kan släppa det ganska fort efter. Man kan bråka kanske 5-10 minuter, men man vet ändå att det är lugnt. Man kan. Det är inte fel att bråka. Det är inte fel att tycka lite illa om varandra. Mm. Då tycker jag att då känns bra. För att när det går dåligt, om man tar samma
jämförelse att man tycker illa om varandra på träning. Då är det snarare att då ogillar man varandra. Ja. Som personer. Mm. Så är det inte. För man vill kanske inte heller komma in i det här gnälliga på planen. Att alla blir lite griniga för att det går emot. Och då tänker man att ja, men då måste vi vara extra tydliga med varandra. Och så är man ännu gnälliga. Nej, men snarare att alla är medvetna om när det är grinigt. Mm. Att så, här, men så här är kulturen i laget just nu. Att det accepteras att det är så. Att det får vara så. Mm. Ja, för det är ju skillnad. Men vi snackade lite om att så här, kör en trezoners på träningar och tänder inte till om ni kör trezoners mellan lagen, då är det någonting som är fel. Exakt. Det är en rätt tydlig, och sen kan man ju dra gränsen att så här, ja men, vi kunde ju vara i Mene Hammarby på ett bra sätt, att så här, det kunde bli rejäla tjafs om bollen var ute eller inte, och allt sånt där, men det släppte man ju sen när man gick in i matchrummet. Ja. Ja, det är lite intressant att prata om det där och fortsätta följa upp hur det går för Blåvitt och se om det ger någon effekt då, med det som de som Ola har satt i system. Men nu så ska vi ta in en ny gäst i Fotbollsmorgon. Och nu har ju mästerskapssommaren börjat kan man säga. Den 20 juli drar VM i Australien igång och Nya Zeeland och Sverige ska slåss om medaljerna. Men ett mästerskap som redan har börjat, det är då läkar-VM i Wien. Och ett lag som verkligen är med och slåss om medaljerna är ju våra svenska representanter. Och en spelare vi hittar i det här laget då, det är då den tidigare BP och också spelat i Hammarby, Olof Guterstam. Välkommen till Fotbollsmorgon. Tack så mycket, tack så mycket. Kan ni höra vad jag säger eller? Jajamensan. Vi hör det jättebra. Jajamensan. Du berättar, du är väl i Wien just nu, eller? Ja, det stämmer. Vi har ju spelat gruppspel här i 3 dagar och idag möter vi Spanien i kvartsfinal i eftermiddag. Spännande. Hur många mål har det blivit? Jag har lyckats rulla in 2 mål faktiskt, enkla bredsidereturer än så länge. Men det är nu det börjar gälla på allvar, så att vi får vässa formen lite här till. Det är kanske dig som IFK ska värva, en målgörare. Vi får väl se hur det ser ut här efter slutspelet, då kan telefonen gå varm. Ja, precis. Men berätta om gruppspelet då, vilka har ni mött och hur har det gått? Jo, men vi började mot Kazakstan och vann med 1-0, och sen när vi mötte både Costa Rica som vi slog med, var det 3-2 då, och sen i gruppfinalen mötte vi Colombia som faktiskt vann hela VM förra året, och då slog vi dem med 2-0. Okej, häftigt. Så 3 raka vinster blir det. Ja. Är det första läkar-VM som du deltar i? Nej, jag har varit med flera gånger förut faktiskt. Den första gången då spelade vi i Brasilien samtidigt som det var det så kallade riktiga VM då, parallellt. Och då kom vi faktiskt 3 den gången, så det var en av våra bättre VM-turneringar. Så att vi har varit fram och krigat om medaljer och tagit någon medalj förut, men vi har aldrig vunnit, så att vi har ju höga förhoppningar om att vi någon gång ska kunna få ett guld också såklart. Har vi några andra allsvenska eller fotbollsprofiler i laget? Jag tror inte det är någon som har spelat i allsvenska, men en kille som har varit proffs i Polen och även ungdomsproffs i Italien, det är ju Nasad Asada som också är med, en yttermittfältare och teknisk och mycket duktig kille som har mycket meriter i alla fall. Men annars så har de flesta varit med och spelat, och det är lite varierande nivå. En del har ju aldrig spelat någon senior fotboll överhuvudtaget, som min lillebror till exempel som sitter där bredvid. Han har lyckats faktiskt göra ett snyggt mål i den här turneringen också, trots sina lite mindre meriter fotbollsmässigt. Men berätta mer om själva mästerskapet och läkar-VM. Hur stor apparat är det här? Ja, men den är ganska stor. Alltså, det är många lag med. Vi är 24 lag tror jag i den här turneringen som är med i huvudturneringen. För dessutom finns det sån veteranturnering och kanske veteranturnering. De som är 60 plus som spelar samtidigt. Så jag tror att det var någon som sa att det var uppåt 1000 spelare som är här. Och ganska många kanske med sig någon familj eller anhöriga, någon som kommer och tittar. Så att många spelare, inte jättemycket publik, men ändå några anhöriga. Och vi brukar ju gå och kolla när de andra lagen spelar här. Så. Ja, det låter ju ändå kul. Har Sverige varit värd någon gång, eller kommer vara? Ja, vi har haft turneringen i Malmö, men det är några år sedan nu, kanske 10 år sedan.
Och då var Sverige i final. Då var inte jag med och spelade, men en gång har vi hållit i turneringen. Ja, okej. Okay. Ja, det vore kul att pipa ner och kika på läkar-VM. Frågan är, vem är lagläkare? Är alla? Har alla den rollen? Ja, det är en bra fråga. Är det lite utspritt? Ja, jag vet faktiskt inte om vi har någon som är ansvarig för det där medicinska i teamet. Men det är några andra lag, vi är lite avundsjuka på dem som har fått med sig kanske en sjukgymnast eller sådär som kan någonting om idrottsskador. Men så vi, där är vi lite dåliga tror jag. Om det är någon som liksom faller upp plan, då är det 21 personer som springer fram till den där. Och så tryggt. Ja, otroligt. Ja, men Olof, vi ska bara lägga läkar-VM lite åt sidan för en stund och fokusera på dig. Du gjorde över 200 matcher för Brommapojkarna. En sprucken övergång till Leeds, utlåning till FC Bryssel, sen Bayern och sen till sist hem till BP igen. Och sen har jag mött dig i Stureby en gång i tiden i Division 5 också. När du varvade ner där. Men när du ser tillbaka på din i karriär, vad tänker du då? Jo, jag tänker mycket positiva tankar och just nu är, tycker jag att fotboll är väldigt, väldigt roligt och är här och spelar en sån här turnering. Det är ju, då får man mycket sån positiv energi. Så jag tänker tillbaka på det med glädje och har varit med om mycket roligt i min fotbollskarriär. Och det mesta tiden var ju såklart i Brommapojkarna och då höjdpunkterna där var väl kanske framför allt när vi första gången i klubbens historia gick upp till Allsvenskan. Det var ju naturligtvis väldigt häftig upplevelse och vi lyckades besegra Häcken i kvalmatcherna där upp till Allsvenskan. Så det är väl en av de stora höjdpunkterna. Och utöver det så fick jag även förtroendet att vara med i landslaget på en sån här januari-turné och det var ju också personligen en väldigt, väldigt häftig upplevelse att få representera Sverige även i det sammanhanget då. Det var i samband med att ni gick upp till Allsvenskan, vill jag minnas. Ja, men det stämmer. Jag gjorde en väldigt bra säsong där i Superettan. Och jag tror att det sammanföll väl med att det kanske inte var så många andra svenska spelare eller svenska anfallare i Allsvenskan just den säsongen som hade gjort särskilt bra ifrån sig. Så då fick de leta lite längre ner i systemet och hittade mig där. Så jag lyckades knipa en plats i en sån här turné och var med och spelade mot Ecuador och Venezuela. 2007 var väl det. Ja, det var intressant att göra ett gräv och se hur många superettan spelades på med januari-turnén. Känns som att det inte är supermånga. Nej, Olof kanske lite unik där. Ja. Men hur tänker du, Olof, kring att så här, du gjorde ju, där var du väldigt framgångsrik, gjort mycket mål i din karriär. Alltså att du inte tog ett större kliv sen i karriären utan att det blev FC Bryssel och annars var du kvar hemma i Sverige. Ångrar du någonting kring det? Nej, det kan jag inte påstå att jag ångrar. Jag fick chansen att spela lite grann utomlands. Men hade väl egentligen mina bästa år i Allsvenskan och jag tyckte att det var... Jag trivdes ju bra med det. Och sen är det klart om jag hade fått chansen att spela i något ännu bättre lag eller så där så hade jag säkert tagit den chansen då. Men jag hittade någon nivå som var min nivå så att säga. Och samtidigt som du spelade fotboll då, så pluggade du till läkare och det är inte jättevanligt i fotbollsvärlden känns det som. Kände du lite ensam i det eller att du kände som att du gick din egen väg på det sättet? Nej, men just i Brommapojkarna, när jag pluggade och spelade med BP Superettan, då var det egentligen alla andra i det laget hade ju, vi var inte proffs anställda som fotbollsspelare, så att i princip alla andra hade ju någonting att göra och ganska många pluggade olika saker eller hade något annat arbete. Så då det kändes helt naturligt. Men sen blev det ju ett skifte just när vi gick upp i Allsvenskan och då fick både jag chansen att vara heltidsanställd och alla andra fick också ställa om och börja. Det blev ju en stor skillnad. Och då, men så länge jag var med i Brommapojkarna så var det nog inte som att jag stack ut så mycket. Men i de andra klubbarna jag representerade så var det ju, fanns det ju andra traditioner. Då, så att, då var det kanske lite mer ovanligt att ha en universitetsutbildning parallellt. Hur mycket följer du Brommapojkarna idag? Nej, jag följer inte så jag går inte så ofta på matcher. Jag försöker se i alla fall någon gång per år vara på plats. Men så jag följer lite mer på distans och ser hur det går. Och nu är det ju positiv trend i alla fall,
för BP. Så det är kul att se att vi är med igen. Ja, verkligen. Ni har gjort en fantastisk säsong, får man säga. Ja, men spännande. Nu är jag nyfiken på det. Alltså, vad sa du? Så att det var kvartsfinal nu i eftermiddag? Ja, det är kvartsfinal och nu är det väl faktiskt så att även om det är ett VM och vi har mött lag från hela världen än så länge, så är det faktiskt bara europeiska lag som har hållit sig kvar. Så att vinner vi nu mot Spanien, vilket jag hoppas, då får vi ju möta Irland eller Ungern i en eventuell semifinal. Okej. Så det blir hårt. Men sen tror jag det är kanske... Storbritannien har ju ett lag. De ställer upp alltså som Storbritannien och inte som England. De är ju vassa. Och även Tjeckien har ju ett väldigt bra lag sen gammalt. För att nämna några av våra utmanare. Ja, har du någon koll på någon spelare som är något annat lag som är en gammal profil? Vore kul att veta om det var någon. Nej, jag har faktiskt inte koll på någon. Jag har inte scoutat så noga, men det brukar bli lite snack. Jag vet att Storbritannien hade med någon som hade spelat i högsta ligan i Skottland här om året. Men jag är inte säker på att det är någon med just nu som har varit professionell där. Vilka var favoriter på förhand till att ta hem turneringen? Ja, jag tänker att eftersom Colombia vann förra året så kanske de var med där i förhandssnacket. Men det är lite svårare att åka och med tidsomställning och allting. Så att, och nu blev det faktiskt så att de åkte ur på grund av oss då. Men annars tror jag just att Storbritannien och Tjeckien är bland de favoriterna eftersom de har vunnit flera gånger de här sista åren. Mm. Umgås ni med de andra länderna vid sidan av matcherna också? Att det är som att det finns en gemenskap kring turneringen och att ni alla har samma yrke och att ni är därför att det egentligen är lite på skoj så? Jo, men vi ses. De har ju fixat så att det är några hotell där vi som spelar får bo. Så att vi, jättemånga av de andra länderna bor ju på samma hotell som många i vårt lag. Då, men, så att träffas i frukostmatsalen. Och sen är det dessutom en kongress samtidigt. Så, ja, det handlar väl egentligen om att många vill kunna komma undan på arbetstid och gå på en utbildning eller en konferens istället för att ta semester. Mm. Och då så ses vi där och tittar på föreläsningar tillsammans. Men väldigt mycket så bara ses man ju där på den här anläggningen. Och då är det faktiskt, här i Wien är en av de bästa anläggningar som jag har varit med på. Där det finns både massa fotbollsplaner, det finns även en liten kongresssal där vi går och kollar. Och så träffas man, spekulerar i hur det går i de andra matcherna. Snackar förväntningar inför slutspelet. Mm. Ja, spännande. Det är en jättehärlig turnering. Ja, jag sa ju nyss att det i grunden kanske är på skoj. Men hur mycket skoj är det på planen? Och hur mycket allvar är det när det faktiskt är dags för match? Ja, men jag tänker att Det står ju någonstans i någon typ av stadgar för hela den här verksamhetsföreningen som driver och läkar-VM, att det här är först och främst ett tillfälle att bygga broar, skapa nätverk mellan läkare, fotbollsintresserade läkare över hela världen. Men när det är match, då är det match. Och det är nog ingen tvekan om att alla som är med här vill väldigt gärna vinna. Men det har inte varit några sura miner efter matcherna, vad jag har sett. Men absolut en del tårar när man åker ur, trots att man var nära att gå vidare och sådär. Och det tror jag att det hör till. Annars hade det nog inte blivit så roligt om inte många velat vinna ordentligt. Nej. Ja, men stort lycka till nu då idag. Och fan, hoppas att ni går hela vägen. Och om ni gör det så kanske vi kan höras igen då när ni har bärgat guldet. Ja, men då är jag jättegärna med igen. Ja, spellistan. Ja, just det. Vi ska avsluta med... Om du vill, Olof, får du gärna bidra med en låt till våran spellista som vi har satt ihop med alla gäster i Fotbollsmorgon. Ja, men då får jag nog önska att ni spelar någon låt. För jag var inne och tittade här på Fotbollsmorgon bara för att se vad det var för program. Och det första som dök upp då, det var ju faktiskt en lagkamrat till mig som var med hos er bara för, ja, det kanske var ett par månader sedan. Så jag önskar att ni kan spela Junior Briell. Mm. Absolut. Junior Briell.
De kan ni bjuda på. För jag spelar ju nämligen fortfarande med Sturebys herrlag. Och där, jag vet inte om David sa någonting om det. Men han är ju faktiskt, jag tror fortfarande han är med i laget. Men han, det här med musiken har ju stigit honom lite åt huvudet. Så att, det var länge sedan han var på träningen. Men vi kan bjuda på att spela en Junior Brielle-låt, va? Ja, okej. Okay. Vi tar en bra Brielle-låt. De har faktiskt varit här ju, ja, i Fotbollsmorgon och besökt oss. Så att, bra val, vi gillar dem väldigt mycket. Okej, okay, men grymt. Stort tack Olof och lycka till idag. Lycka till. Tack så mycket. Hej. Hej, hej. Ja. Kul grej. Ja, väldigt roligt. Och det låter ju som, kul att bara resa, ja, världen runt och spela läkar-VM. Ja. Att Colombia. Och, ja, precis. Ja, stort. Och det ändå är många nationer med. Mm. Och nu är det dags, var det dags för slutspel. Ja. Men han var ju han var bra när jag mötte honom. Ja. Alltså det här var ju inte jättelänge sedan. Kanske var 3 år sedan. Mm-hmm. Och han är ju, då var han 37. Men var ju ändå så här. Mm. Man ser på pondus och i all så här touch bara. Att även om man kanske inte är lika snabb som man var då. Så fort han får bollen så är det ju, det är väldigt få misstag i relation till alla andra planen. Rätt plats på rätt tillfälle. Lite ja, så också. Men det är också. Så jag tror ändå han gjorde något, en eller kanske 2. Tänkte ni på att han pratat, det lät verkligen som att det var en korrespondent. Att det var som en reporter. Men jag håller, han kändes väldigt mediavan. Ja, det, så. Ja verkligen. Mediatränande. Ja, men han är ju slipad, Olof. Ja, det var absolut. Det var ju, känns det ju verkligen. Ja, vi fortsätter med ny person på länk. Och nu ska vi gräva lite i intåget av VAR i norsk fotboll. Alla snackar om att det inte funkar. Och då undrar vi, är det så? Och hur upplever man det i Norge? Och dessutom kanske vår norska vän kan ge oss svaret på vem AIKs nya tränare Henning Berg egentligen är. Och så vi säger väl god morgon och välkommen till Mats Arntzen som jobbar på VG-sporten. God morgon, ja. Tack för att jag får vara med. Ja, trevligt att ha dig med. Vi är heta på gröten direkt inför den här säsongen, så blev VAR en verklighet i norsk fotboll. Vad tänker du, Mats, om och hur upplevde man det i Norge, intåget av VAR? Nej, det har väl varit lite stöj, lite bråk, noise som har varit efter starten. Allt har inte gått helt efter planen. Det har varit en del situationer som har varit fel och lite inkörningsutfordringar som domarna själv kallar det. Mm. Det går bland annat på att finna en sån felles list för vad man ska ta. Då. Att jag tror många spelare har känt på en frustration för att någon, när griper VAR in, när griper de inte in. Syns ju kanske att för exempel i England så har de fått en mer felles list efterhvert än de ju hade i starten. Och det har de slitt med nå tidigt i norsk fotboll. Mm. Så spelarna har inte varit jättenöjda heller då, kan man tolka det så? Nej, så stort overall så har det varit en del missnöje och ja. Folk har ikke vært superfornøyde med sånn det har gått til nå. Hur såg det ut när beslutet togs då? Fick supporterna med att påverka? Eller var det en lång debatt innan det bestämdes att vi ska införa det nu? Eller hur såg det ut innan det faktiskt blev verklighet? Ja, det var mye debatt, men altså, det virket som for meg, for at de fleste partene av spillerne egentlig ønsket velkommen. Og at det var noe de trengte også, fordi det var väldigt många dommefeil i fjor. Det var ett stort problem och väldigt många som menade att man trenger VAR rätt och slett för domarna trenger hjälp. För att supporter standpunkt är det lite vanskligare för de som är mest hardbarka, de som är mest på alla kamper, de uttrycker sig högre och är mer på Twitter-miljöer och på tribunen så ser man att det är väldigt anti-VAR, men jag är mer osäker på vad man i gata egentligen menar. Så totala tonen stort sett virkade som att folk följde att detta var värt att ge ett försök, men de som kanske är väldigt glad i god tribunekultur, då de syns att det tar väck mycket av upplevelsen, och det förstår jag, för det har också varit en del av problemet nu att en del avelser har tagit lite för lång tid. Vi hade en runde hvor ting blev checkat. Det var säkert 10 minuter i löpet av en kamp. Alla situationer blev
checka det tog för lång tid. Mm. Så det är annorlunda också, det är färre kameror. TV-produktionen, TV-upplevelsen blir heller inte lika god. Domarna har inte lika goda möjligheter som i topp internationell fotboll, för kamerorna är inte lika, det är inte lika många vinklar och avgörelsen blir då dåligare då, rätt sätt. Ja, men vad bra att ni har testat och det går dåligt. Det är bra för oss, då vet vi att det inte är någon väg att gå. Ja, alltså jag personligen syns ju inte att VAR är någon bra då, men det är något jag ment i många år, för jag syns det tar veck någon upplevelsen för min del, och jag syns något som har virket som har varit konklusionen från en del spelare till nu är att VAR inte har bidrat i stor nog grad till att göra dömningen bättre, slik att det totala regnskapet blir att man inte vill vänta så pass länge på att något inte blir så väldigt mycket bättre, är kanske det som har varit konklusionen till nu då. Mm. Hur ser planen ut framöver då? Kommer det, är det här en testperiod då som ni kör, eller när tas beslutet om det kommer bestå, eller kan man plocka bort det? Du förstår vad jag menar. Ja, allt som kommer kan ju plockas bort igen. Vi hade ju en säsong i norsk fotboll där alla uavgjort kamper skulle avgöras på straffespark på 90-talet. Det försvann det. Så vi får se. Norges fotbollförbund och dommerteamet hade en evaluering efter 10 serierunder, hvor de gick igenom nøkkeltall på varbruken de første 10 rundene. Så etter 3 kamper var det 21 varsituasjoner som var fordelt på on-field review. Så det var 6 røde kortsituasjoner og 2 straffespark og litt forskjellig. Og konklusjonen var at det ikke var godt nok foreløpig, at det var 21 av 92 dommeravgjørelser som ble vurdert som burde blitt grepet inn i, men at VAR bare grep inn i 15 av dem, blant annet. Mente Terje Haug da. Så det var dommernes view om det hele. Ja, men över till Sverige då, och till AIK som avslutade samarbetet med Andreas Brännström och plockade in då den norske tränaren Henning Berg. Vem är Henning Berg skulle du säga? Han är en väldigt bestämd och kompetensrik tränare, en som står fjällstött i stormen. Det passar kanske AIK i deras situation akkurat nu. Han är duktig till att hantera press då, som kan bli viktig i en klubb som AIK. Så tror jag något av spillestilen hans kan passa, för han är duktig till att tillpassa sig den spillegruppa han har, och upptatt av defensiv struktur och att det ska gå hurtigt framöver, som kan också kan passa ett lag i den situationen. CV:n hans är ju väldigt stark. Det går väldigt mycket på struktur och det defensiva fundamentet. Och det kan ju kanske ge resultat på kort tid, tror jag. Lite old school. Ja, det kan du se, alltså han är pragmatisk. Man måste inte glömma att det tipper att hvis man har haft Sir Alex Ferguson som manager, så plockar man upp något. Jag tror det inte är möjligt att inte ta med sig och bli inspirerad av det. Han har ju fått goda resultat utlands var ense klubb han har varit i. Han har haft mer resursstarka klubbar i utlandet än det han har haft i Norge, något som också visas på poängsnittet. Så han lyckas alltid i utlandet, och det kan han säkert göra igen. Mm. Vad är hans status i Norge? För han har ju varit tränare, när jag kollade på hans karriär så att han har varit tränare väldigt länge. Alltså sedan 2005, typ direkt efter han avslutat karriären väl, så blev han mer eller mindre tränare. Vad är som status i Norge? Har han aldrig varit aktuell för att bli förbundskapten och till exempel? Nej, alltså statusen är ju, präges ju kanske av att han har varit i klubbar som Pafos och i Legia Warszawa. Mm. Och klubbar som folk i Norge inte följer så mycket med på. Det är vanskligt att hålla sig helt uppdaterad. Han var inom Stabæk en säsong nå nyligen, men försvant mittvejs fordi han fick ett tilbud från Kypros som han hoppade på där. Så har han varit inne lite som fotbollsexpert och lite såna ting, men det prägs ju lite av att folk inte får fullt med i lika stor grad som med andra norska tränare. Mm.
Tror du att det är en bra match, Henning Berg och AIK? Alltså jag har tagit och snackat lite runt med folk och de flesta verkar väldigt positiva och menar att det är en väldigt god match, att han är en, för han är en så rakryggad tränare. Det blir kanske inte någon fyrverker i fotboll, men det är väl inte det AIK tränger nå heller, så vitt jag har förstått. Så vi får se. Han liker ju lite äldre rutinerade spelare och kanske få resultatet fort. I Pafo så hade han rumänsk ejer som hade lite dåligt, nej russisk ursäkt, ejer som hade lite dålig tid. Det har russiska ejer ofta kanske. Och så då stod han väldigt mycket på sina äldre rutinerade spelare. I Romania så varierade han lite mer och hade, han hade bra succé där också. Så vi får, jag tror det kan bli bra. Ja. Mm. Kan säga att vi som håller på AIK är vana vid att det inte är någon förverkeri i fotboll, så att det är ingen, det är inget nytt och det är ingen fara. Det är vi vana vid. Men ja, stort tack som vanligt då, Mats, för en rapport från Norge. Var regligt. Ha det bra. Kämpa. Hej. Hej då. Blir du lite besviken eller, för att det inte är förverkeri i fotboll? Men det hade man väl förstått redan innan, va? Jag är bara glad att det ska ändras formation. Mm. Något behöver hända i alla fall. Släppa fembackslinjen. Mm. Ja, alltså det vet vi ju inte än, men han har ju aldrig spelat det förut. Samtidigt, alla tränare som kommer in i AIK får ju någon låsning om att det ska bli en femback. Henning ska väl, det är första gången då som man gör det. Men innan vi rundar av så måste vi gå igenom lite headlines, och det dök upp ett rykte kring Djurgårdstalangen Lukas Bergvall, att han då eventuellt ska försvinna till Udinese. Den italienska transferspecialisten Gianluca Di Marzio skriver att Udinese ska ha visat intresse för Bergvall, och sportchefen där och Balsaretti ska enligt uppgifterna ha velat fokusera på unga spelare och har nu ställt in siktet på Lukas, och enligt Di Marzio så skulle Djurgården kräva en prislapp på 70-80 miljoner kronor. Mm. Tänker du om det? Nej, men jag vet inte hur konkret det är. Nej, det vet inte. Alltså, det vet inte. Det är väl säkert 50 andra klubbar som är där. Nej, men det är ju klart att det är det. Eller jag menar, som har koll och är intresserade. Men sen är ju frågan hur konkret det är. Mm. Men okej, okay. Är det en rimlig prislapp? Är det det du vill ha ut från honom? Ja, det är svårt det där med prislappar och sådär, men det är väl, ja, det är väl klart att man vill att det ska bli, tanken är väl att det ska bli den dyraste försäljningen i alla fall. Mm. Så inom, när han börjar göra mål också, när han sätter sina lägen, då kommer det höjas rejält, den där prislappen. Sant. Alla vill ha spelare som kan göra mål. Ja, men lite så. Poängprotokollet bör ju ökas på lite, tror jag. För alla vet ju att det är en bra spelare. Men det skulle ju addera någonting ytterligare, verkligen. Men tror du att han kan försvinna alltså snart? Redan i sommar? Efter säsong? Ja, tveksamt kanske. Men nu, jag tror ändå att en säsong minst skulle vara bra i Allsvenskan. Innan det är läge att gå vidare. Mm. Sen ska ju steget vara rätt. Udinese har väl en historia. De är väl, är inte de som har massa Watford och... Jo, precis. Jag vet inte om det är rätt klubb kanske. Nej. Eller om de har gjort ett nytag där. De har väl, det är en gammal spelare där, Balsaretti. De är gamla vänsterback. Ja, det borde det väl ha, antar jag. Han kanske har en ny idé där hur man ska... Kanske. För de är ju jättemånga spelare. Alltså, kommer de vara Ranegi och... Mm. Alltså, du minns att det var snack om hur många spelare de hade i klubben. Jo, Lekstrand. Oj. Precis, och så bara flyttades runt mellan. Mm-hmm. Det är väl så fotbollsvärlden ser ut idag generellt. Mm. Att det är ju, City har väl... De spelar inte dem liksom. Mm. Ja, men det är intressant i alla fall att det dyker upp lite grejer kring honom redan. Mm. Så pass stort lang är han ju faktiskt. Vi har två grejer kvar innan vi ska avsluta. Det ska vi gratulera folk, men vi gör vi alltid. Curtis James Jackson III fyller 48 idag. Mm. Vet du vem det är? Det är inte det han, det är inte, nej, det namnet han är mest känd. Det är väl jag kan väl, jag är ingen. Det är väl det hade inte heller gällt. Det är väl fissen. Ja, jamensan. Nej. Du har ju sett det i kyrkan. Nej. Jo, det. Nej. Ja, det har du visst. Jag känner dig så pass väl att jag vet att du har gluttat här. Nej. Kan ni dela körschemat med mig om det är någon slags driver? Du kan ju ställa en fråga och sen slå ner på det.
Ska jag plugga på lite? Ja, gör det. Jo, men jag vet ju. Jag vet ju när du ljuger. Låtsas fundera. Ja, säg nu, du visste. Ingen aning. Eller du har kollat upp det. Nej, okej, jag vet det. Trist att du skulle avsluta med att ljuga. Utöver honom så fyller George W. Bush 77 och Kevin Hart 44. Amerikanskt fokus idag blev det på gratulationslistan. Bra, det var dem. Och nu måste vi ta och kolla på Speedway-klippet som Fabbe har klippt ihop. Jag blev väldigt glad över sättet som du har gjort det här. Jag var förvånad över dina kunskaper. Vi tar och kollar på när Speedway, när Fabbe var på Speedway igår och såg Rospiggarna mot Piraterna. Vi tar och tittar. Ja, men väldigt roligt att se. Och väldigt tuff musik. Ja. Och otroligt. Härliga bilder. Ja, man vaknade till. På bilden. Man vaknade till, ja. Definitivt. Fick en att känna vilken tuff sport det är med Speedway. Ja. Det passade, det fattades bara regn. Ja, nej, men det glömde jag nämna. Det är ju fint när man får grus i ögonen. Så att det sprutar upp när de kommer vid kurvan. Vadå? Ja. Men du såg ut att sitta ganska högt upp. Ja, men man sitter länge ner. Bytte lite. Ja. Då där nere får man grus i nylöden. Du var tvungen att testa. Ja. Får jag grus i ögonen eller inte? Det är speedway för mig. Ja, det är väl uppmaningen efter dagens program då. Nej, men håll utkik lite till ekonomiskt utsatta föreningar där ute. Det behöver inte bara vara fotboll. Det kan ju finnas andra föreningar som ni har liksom i geografisk närhet. Mm. Kanske behöver lite stöd eller... Man går på en match. Vi har ju fotbollsmorgon. Vi har ju också hockeymorgon som är syskonprogram. Det kanske börjar närma sig speedway imorgon. Ja, det känns som det. Eller lite så här blandsport. Var det tennis inledde ni med igår, idag speedway. Blandsportsmorgon. Ja. Det är kul program. Bara för att prata sport. Och köra sån här lite lågodds sport. Ja. Curling kanske. För mig klart tre i Sverige i alla fall. Speedway. Oj. Sport. Fotboll, lätta, hockey två. Strax därefter. Det menar du ju inte. Det vet jag också. Du tar tillbaka det där. Du håller ju tennishögigt. Liksom. Jo, det är ju svårt. Men det är väl inte, jag menar, som sport. Är det handboll det? Tre. Man pratar om utövare? Jag eller? Vet inte. Alltså sport generellt. Om du rankar 1, 2, 3. Jaha, popularitet. Och ja, hur mäter man det? Åskådare, alltså, tv-tittare, vad? Fotboll, hockey. Och, bortser från utövare då? Mm, du pratar popularitet. Ja, popularitet. Ja, bra fråga. Plats nummer 3. Vet du sin där? Jag vet fan inte. Nej. Det kanske måste vara handboll. Ja, kanske är handbollen. Ja. Men kul att se i alla fall. Tack för att du besökte Hallstavik igår och delade med dig av detta. Ja. Du ska på semester snart. Jag ska på semester. Mm, skönt. Det ska bli väldigt skönt. Ja. Nu, man är inte i sånt semestermod med det här vädret. Det känns mer som att man har startat igång efter sommaren. Ja, verkligen. Idag kändes det verkligen som att just skulle jag första dagen i skolan igen. Ja, nej, ja men verkligen. Det var vädret vill man inte ha på semester. Nej. Brukar du, Julia, vilja koppla bort all fotboll liksom under semestern? Eller hur jobbar du? När jag spelade fotboll så kollade jag väldigt lite fotboll. För då var jag mycket så här, men det är tillräckligt med fotboll. Jag orkar inte mer. Sen jag slutade så har verkligen fotbollsintresset vuxit fram. Så jag brukar kolla mycket mer fotboll. Både damallsvenskan, kollar mycket Djurgården, försöker gå på matcherna. Mm. Vi håller på och konverterar Emma också. Så att det är ett arbete som ligger framför. Ja, hon förstår ju vilka hon ska kolla på. Ja. Hon håller på. Ja. Hon lär sig snart. Men okay. Lite fotboll blir det i alla fall. Ja, du då? När du är klubbsemester? Ja, men försök koppla bort det. Ja. Du ska inte ha någon semester i sommar dock. Nej. Du jobbar hela sommaren. Du tar semester i vinter istället. Precis.
Måste bara förankra det med hemma. Måste bara dubbelkolla först. Ja, exakt. Du, jag pipper iväg en månad här. Vill du hänga med? Nej, det är, jag jobbar. Det är februari, Fabbe. Ja, men kul program. Ja. Trevlig semester, Julia. Tack, kul att vara med. Tillbaka när du är tillbaka. Ja. Så vi rullar på här på fotbollsmorgon. Vi är tillbaka imorgon igen såklart. 08.00 börjar vi. Vi ses imorgon. Är du med imorgon? Nej. Adjö. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934.